Kann ja. Es gibt bitte einen Fleck. Stor fläck. Okej. Okay. Hoppas det går bra. Har du på taket? Ja, ja. Hey, give me five. Can't touch this. Kommer elektrikern eller? Nej. Nej. Jag har inte fått jobbet. Okej. Men vad har vi gjort här idag? Vi har monterat tre stycken fanboards som de har lite schysst luft i sitt joggerum. Nu är vi klara. Det tog lite kortare tid än vi trodde. Perfekt. High five. Can't touch this. Bra. Vi håller på med att mäta luft här. Nu på etnografiska. Det går faktiskt jävligt bra. Tommy ska tydligen ut och kampa. Fan vad han håller på med. Fixar du elden sen då? Ja. Perfekt. Här har vi mätaren då. Lasse trodde inte att vi fixar här. Jag vet precis hur man gör. Inga problem. Man bara trycker på några knappar här. Och så kommer det upp lite siffror och sen så är det klart. Inga problem. Vad fan har hänt här nu då? Här är vi. Vi ändrar på den här. Vi går hem nu för idag. Eller? Vad gör ni? Va? Nej, det var polacken. Det är polacken. Ja, det var polacken som ändrade. Jag har ju sagt åt att du inte ska hålla på och pilla. Nu fick vi ju skäll där inne för att du håller på och pilla. Det är som vanligt. Ha! Kanske en dörr som inte har... Varför? Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. My music hits me so hard. Makes me say, oh my lord, thank you for blessing me. What am I to run and to hype me? It feels good when you know you're down. See that? Hey, for goodies. If a good is, nej. Give me five. Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this.